Hej! I höst så fyller musikalen Kristina från Duvemåla 20 år. Så lång tid har det gått sedan Björn Ulvaeus och Benny Andersson skrev den. Den har spelats 960 gånger för en publik på över 1,2 miljoner människor. Och den känns nästan mer aktuell än någonsin på grund av flyktingproblematiken som tas upp i pjäsen. Och den får snart nytt liv igen när den spelas på Cirkus i Stockholm igen med premiär den 12 september. Välkommen hit säger jag till Kristina, eller Kristinorna faktiskt. Maria Ylipä som spelar Kristina idag och Helene Sjöholm som gjorde det för 20 år sedan när den urpremiärades i Malmö 1995. Tack, tack. Samma roll spelar ni, ja, men ni har faktiskt bara träffats egentligen en enda gång. Ja, det har vi. Jag var såg föreställning i Helsingfors. Ja. Vilket var en märklig och mäktig upplevelse, måste jag säga. Då träffades vi kort. Ja, ja det var 2013. Ja. Du berättade för mig, Helena, att det var nästan, att det nästan ryckte i hela kroppen. Det var en märklig och mäktig som sagt resa. För att jag var där tillsammans med Anders Ekborg. Som också spelade alla dessa föreställningar med. Precis, som spelade Karl Oskar. Vi hade en så här rent fysisk resa när vi såg er föreställning. För att kroppen liksom spelade med. Och den här karaktären och föreställningen sitter ju så djupt. Mm. I dig också förstås, ja. Men i mig som spelade så många år. Så att kroppen reagerade. Det var fantastiskt häftigt. På vilket sätt säger du att den sitter? Ja, alltså, den sitter ju kvar i mig känslomässigt. Och när jag såg den nu, om en i en liten annan form, så kände jag hur även scenerierna började liksom hända i kroppen. Det var ganska mäktigt då. Och Anders hade sin roll, så vi satt där och hängde med och grät hejdlöst. Och det var en nästan jobbig upplevelse, så jag ser fram emot att se den igen. Ja. Kan du känna igen det som Helene säger, att det sitter i kroppen? Ja, du var själv höggravid under den här föreställningen. Ja, när vi såg, jag hade sån här stor mage, jag har min dubbelmåla barn. Ja. Det är ju en bra roll att spela. Ja, det är, hon är hela tiden gravid, så det passar jättebra för Kristina. Men ja, visst känner jag. Alltså, nu har jag alltså, jag har inte den där 20 år sen grejen nu, men vi började i Helsingfors 2012 och sen var jag gravid och sen var jag med bebisen hemma ett år innan vi började i Göteborg igen ett år sen. Och nu när vi har haft paus typ 3 månader, så det är nog så att när man går på scenen så då börjar det hända. Alltså kroppen bara gör någonting, fast man, om man tar sån där ologisk scener utan från den där sammanhanget, då är man lite lost sådär. Mm. Alltså att, ja, så vad borde jag göra nu? Men sen när man följer det från början till slutet, då bara vad är det? Det bara händer. Kristina börjar leva. Mm. Och det är ganska häftigt. Det är, det är just så känslomässigt, den där rollen. Det är ganska djup. Mm. När man alltså tänker något annat roll till exempel, som är kanske inte så mycket som man har själv också upplevt under den där tiden som man har spelat den. Mm. Och det är så mycket man kan berätta om en kvinnas liv. Mm. Och det är en stor båge. En stor historia. Stor berättelse. Så att den är någonting speciellt i det. Mm. Det är en stark kvinnoskildring. Och vem är hon för er? Ni har ju levt med Kristina 4 år. För dig, Helene, och du har börjat bli ett par stycken nu också med tanke på både Helsingfors och Göteborg och nu Stockholm. För mig blev det en väldig resa i min egen kvinnohistoria, alltså i min släkt. Alltså boken drabbade mig jättehårt och den hade jag läst. I skolan läste vi den i Sverige. Så att den fanns där, men sen läste jag ju böckerna och avstod filmerna. För Liv Ullmann fanns ju som en så starkt porträtt. Så det såg jag inte. Jag tänkte, det ska jag befria mig från lite. Men för mig blev det väldigt mycket ett möte med min mamma, min mormor, min farmor och deras olika bakgrund och typer. Men också i kvinnohistoria i allmänt. Alltså ett kvinnoliv som i och för sig inte skiljer sig så stort som man tror idag jämfört med då. För du var ju ganska ung, var 25 år när du fick den här rollen.
och hade kanske inte all den erfarenheten. Nej, verkligen inte. Av livet. Nej. Gud, jag minns vi repeterade, vi skulle göra den här förlossningen som skulle avsluta första akten. Mm. Och då så här, ja, men hur går det till? Ja, men du ska inte ha värk hela tiden, Helene. Jag låg bara och skrek. Det måste vara lite vågor och lite alltså, det var så mycket jag inte hade varit med om. Men för mig blev det jättemycket ett möte med min mormor och min farmor på ett personligt plan. Mm. För de hade många av de här starka och svaga sidorna som Kristina har. Kan du känna igen dig, Maria? Ja, visst. Att man får liksom nästan en länk till sin egen historia. Ja, och när jag har levt själv, alltså min andra graviditet under Kristina, så det, här, det var ganska häftigt när man är inte själv, alltså när man är inte säker på det, om det du kommer ut eller om det kommer att gå bra och sen spelar det här missfallet och allt möjligt. Det var ganska sånt där realistiskt. Du tänkte att det här är teater, kom ihåg, det här är teater, det är inte mitt liv. Men jag har haft ganska mycket sånt där personliga känslor med också på scen. Mm. Och alltså, de har hjälpt. Alltså, Kristina har mycket tårar i ögonen typ. Så att jag har haft lite mina personliga tårar där med. Mm. Men alltså en rolig grej är det här, alltså, jag har alltså skojat om det här att jag är en sann metodskådis, därför att jag har alltså flyttat i Sverige. Jag är invandrare och jag har varit gravid med Kristina. Wow. Och sen alltså skadade jag min vänster knä i premiären i Göteborg när Kristina skadade sitt vänster knä, när, alltså typ i gungan någon gång. Mm. Så att jag har tagit den i på verkligen. Det sättet. Du har verkligen flyttat in i rollen. Så ja. Vi ska titta lite på, det har ju gått ett par år sedan Helene Sjöholm stod på scenen med Kristina från Duvemåla. Men så såg det bland annat ut då. Vi ska ta dig till en plats där du får stanna. Vi ska snart få komma. Vad tänker du, Helene, när du ser de här bilderna? Jag tänker att den här musiken, den här rollen blev så otroligt betydelsefull för mig. Mm. Och det tror jag att jag kände. Jag kommer ihåg Lars Rudolfsson som jag har regisserat och fortfarande regisserar. Mm. Fantastisk. Regissören som har följt med hela föreställningen som fortfarande är med. Precis. Mm. Han ringde mig från Malmö och sa, vi hade gjort auditions då. Och vi var många som gjorde det, så sa han, om du vill spela Kristina från Duvemåla så vill vi gärna att du gör det. Och där, redan då när jag fick rollen, så det här, nu har jag min möjlighet. Och det blev ju så för mig. Det blev min utbildning. Mm. Så på så vis rent konkret för mig så blev det himla stort på många sätt. Mm. Både i ditt liv och ditt yrkes... Ja, mycket i mitt yrkesliv och i mitt liv. Ja, så att det är monumentalt verkligen. Ja. Det är det. Och det färgar, jag sjunger fortfarande de här melodierna. Ja. Vi ska prata mer om Kristina från Duvemåla alldeles strax, eller rättare sagt klockan 9:15. Men nu är det dags för Rapport. Välkomna tillbaka, säger jag både till er där hemma och till Helene Sjöholm och Maria Ylipä. Den första och den senaste som spelat Kristina i Kristina från Duvemåla, som snart har premiär på nytt i Stockholm. För de som är nya för det här med Kristina, som inte har sett musikalen, som inte har läst Vilhelm Mobergs berättarsvit om utvandrarna. Vem är hon? Vad är det här för en sorts historia? Oj, det är en historia om så mycket. Det är om ett helt kvinnoliv och en del av en stor historia med utflyttning. Mm. Det är en historia om att lämna sitt land, om att längta hem. Att utsätta sig för livsfara som är så aktuellt idag. Mm. I flykt från eller flykt till någonting. Men jag tror att det som är häftigt är hur starkt den berör. Och det är väl för att den är både så stor och
och så liten. Den berättar något stort och ändå är ju, och där får man se Mobergs sätt att skriva. Mm. Det här intima, som du sa för en stund, vi pratade liksom det intima skillnader om sexliv till och med, som är så ömsint beskrivna, till det här stora vad de utsätter sig för och delen av historien, världshistorien faktiskt. Mm. Allt det finns där i Mobergs text och i Björns sångtext är fantastiska och musiken. Ja, materialet är så fint. Alltså, jag tycker det finns så många nivåer också. Det är det här kärlekshistoria, Kristina och Karl-Oskars kärlekshistoria. Sen det är jättefin historia om Kristinas och Ulrikas vänskap, hur de hittar varann. Och sen om tolerans. Och det finns så många olika teman. Och till exempel nu när det är så aktuellt, när vi har det här, alltså både och, alltså i Finland och i Sverige, det här politiska situation som vi har. Mm. Så det här teman, det är aktuellt också. Alltså, det är jättemotiverande att stå på scen och berätta den här berättelsen om igen. Vad kan den berätta, eller vad kan den lära oss idag? Historien om Karl-Oskar och Kristinas liksom färd västerut för ett nytt liv. Ja. Utsattheten är väl en stor... Så utsatta som de är och i sin kamp för överlevnad, som man ju inte kan riktigt identifiera sig med om man inte försöker. Mm. Om man inte har en solidaritet eller en medmänsklighet. Kanske man kanske kan identifiera det de utsätter sig för mer som svensk. Mm. Om man ser hur en svensk historia, alla har väl kanske en relation till någon som har lämnat Sverige då. Mm. Det som händer idag, de människor som kommer hit, det tror jag man måste vilja identifiera sig med. Man måste förstå. Det kanske kan bli ett litet sätt på vägen. Mm. Mm. Ja, för den känns ju väldigt... hela musikalen känns ju väldigt aktuell igen med tanke på allt som händer runt om i vår värld och även i vår nära värld, i våra länder här i Skandinavien, med tanke på hur vi släpper in eller inte släpper in. Mm. Ja, precis. Nu när vi spelade i Göteborg förra året, ja, alltså, jag blev jätterörd av det. Till exempel, när jag brukar inte titta på så mycket publiken där när jag spelar, men alltså i sista scenen efter förlossningen, där modern och barn, när jag sjunger, jag såg att första raden det var fullt av invandrarna. Mm. Jag bara försökte alltså hålla tårarna tillbaka när jag tänkte att vad har de med sig när de är här och tittar på den här historien som berättar för svenskarna som har flyttat bort från Sverige, men de har, varifrån har de kommit och varför har de kommit, varför de har lämnat sitt hem. Varför? Alltså det finns så mycket nöd och hemska saker som händer. Så att, jag hoppas att Kristina alltså skulle vara någon sån där alltså verktyg eller någon sån person som skulle alltså hjälpa att förstå just det här pensionliga, alltså när det är så pensionligt. Alltså livet är till alla sån där pensionliga. Man fattar inte sån där stora abstrakta politiska eller sånt där, alltså, okej, det kommer en sån där stor mängd av flyktingar hit. Ja, det händer, men alltså hur känns det för en? Hur känns det för fasen en? Så det tycker jag, och hoppas det skulle hjälpa oss alla att förstå lite mer och ha lite mer i vår vardag att möta de här människorna. Och ni har ju också hjälpa till att integrera och så där. Ja, det blev väl också starten till ett samarbete mellan arrangörerna till musikalen och Röda Korset som ni ska fortsätta med i höst och se om man kan på något vis väcka en diskussion om nyanländas situation. Det är jätteviktigt, jättefin grej. De hade en workshop i Göteborg innan premiären redan förra året, och nu har vi en genrep som är helt och hållet det Röda Korset som kan bjuda in politikern, tjänstemän och invandrarna. Och att de borde alltså kan börja någon ny diskussion om hur kan vi hjälpa till att invandrarna kan integrera bättre hit. Vi hade ju en flyktingsituation även när den spelades första gången. 95 var ju premiäråret. Men... Absolut, men det är än mer aktuellt idag. Det känner man starkt. Mm. Väldigt starkt. Ja, men det är just en väldigt mänsklig berättelse. Mm. Det är det verkligen. Men det hamnade inte i fokus på samma sätt som man kan tänka sig att den gör nu? Nej,
inte på samma sätt. Men vi hade nog den, det fanns där, men idag känns den så väldigt, den kopplingen känns så väldigt stark. Mm. Och jag har också sjungit de här sångerna. Jag sjöng för många nyanlända uppe i Sundsvall där jag ursprungligen kommer ifrån. Mm. Då på nationaldagen, och då sjöng jag hemma. Mm. Så att den bär ju med sig, den blir mycket starkare när man får realiteten framför sig liksom. Och det växer. Det materialet växer ju. Den är ständigt aktuell. Jag tror att den här musikalen kommer att fortsätta vara. Mm. Med de här fantastiska sångerna, musiken, sångtexterna. Så tror jag att den är på något vis odödlig, åtminstone för oss här i Skandinavien. Mm. Tror jag faktiskt. Mm. Vad tror ni... du nämnde vad den har betytt för dig. Vad tror du den betyder för dig som har kommit hit och utvandrat som en, nästan som en Kristina? Den här rollen. Ja. Ni ska spela den på Cirkus i Stockholm fram till februari. Sen kanske det blir med och kanske inte. Det vet man inte. Ja, det vet man inte. Aldrig. Hoppas det här får leva sen igen någon gång. Men det har varit jättestor grej för mig. Alltså jag har lärt mig mycket. Jag har nog spelat. Alltså det har varit lite olika alltså varifrån vi kommer när vi har börjat med Kristina. Men jag har jobbat i Finland från alltså typ 10 år innan jag började med Kristina. Men jag har lärt mig mycket som sångare och skådis under den här tiden. Och det har varit en jätteintressant resa också att göra det så många gånger. Och sen just det här, hur aktuellt det nu är, alltså hur det nu blir, det är också jättemotiverande att stå på scen och berätta det. Så att det är sådana många vågor som alltså följer med. Och sen när det händer i civillivet, det händer mycket. Och sen när jag har flyttat hit så har jag har en ny chans kanske att jag får någonting annat. Att göra här också, det är en du har ju en karriär hemma i Finland. Ja, det var premiär för en film som du gjorde. Ja, en musikfilm som de visar nu. Och sen har jag en film som kommer nästa år, februari. Mm. Och sen har jag haft alltså sånggigs och där. Och, jag har nu lite datt där, men det skulle vara jätteroligt att få göra något annat här också. Mm. Men jag tror att nu kan jag alltså använda de där alltså som jag har lärt in nu inom 10 år som sångare och skådis, så kan jag på riktigt få ut och berätta den där historien rätt som möjligt och använda alltså det som jag har i mig. Jag hoppas att det är sån där grej som sen alltså når publiken och når människorna, så att jag kan berätta Kristinas historia så bra som möjligt. Ja, och du, Helene, du ska återse din Kristina med att framföra i alla fall sångerna på nytt. Ja, lite grann. Med jubileumskonserter i höst med tanke på 20-årsjubileum. Ja, precis. Jag ska fira det genom att göra en turné med Peter Jöback, som vi spelar Robert i vår föreställning. Så vi ska tillsammans göra... det är I Love Music, så det blir verkligen många musikaler. Vi kommer göra stycken nu, men vi kommer göra ett längre sjok med en tillbakablick runt Kristina, så det känns jättekul. Mm. Lycka till med det och lycka till med premiären den 12 september. Tack. Tack så jättemycket, Helene Sjöholm och Maria Ylipää, för att ni kom hit. Och premiären, då kommer det kanske se ut som så här som det var i Göteborg när Kristina från Duvemåla framfördes där.